det är torsdag igen och det är dags att vi välkomnar kära Buster! En varm applåd! Hej, kära Buster! Välkommen, välkommen! Varsågod, varsågod! Underbart! Ja, kära Buster! Fantastisk resan från Oxelösund till Vårbygård. Kan du berätta om den här underbara resan? Ja, uppväxt i ett arbetarhem nere i Oxelösund. Det är en kuststad cirka 10 mil söder om oss här. Ja. Med det fiske och framförallt känt för sitt järnverk. Mm. Yngst i en syskonskara på 6 stycken. 3 tjejer och 3 killar. Och föräldrar som var lite aktiva politiskt. Syskon som valde att också engagera sig. Yeah. Så det här med att engagera sig i föreningsliv och sånt, det fick jag väl med modersmjölken. Fantastiskt. Det finns med i mig. Och det har levt med hela tiden. Efter skolan, ja, tog det inte lång tid för man var med och aktiv i SSU. Sen när man började jobba också så föddes det naturligt att även titta på den fackliga biten. Så under ett antal år var det både fackligt och politiskt. Och engagemanget hela tiden, det handlar väl egentligen om att man vill förbättra samhället. Och en oerhört viktig bit, nyfikenhet. Och vad kan jag göra? Mm. Så att där kom jag sen. Några år utanför Stockholm, norr om Stockholm på en folkhögskola. LOs folkhögskola, Åkers Rune. 3 år där, precis i början på 70-talet. Ja. Då kunde man ju inte ägna sig så mycket åt den faktiskt politiska delen lokalt, utan det fick man ju ta upp igen när man kom tillbaka till arbetsplatsen. Sen rullade det bara på egentligen. Och bortsett då från ett par år när jag mådde ganska dåligt, så då la jag ner all den typen av verksamhet. Och då kände jag att då måste jag koncentrera mig på mig själv. Så att då, det är den biten, det glapp jag har, om man säger egentligen, när det gäller faktiskt politiska engagemang. Tankarna och idéerna på att jobba där, de här frågorna fanns i alla fall. Sen du börjar komma med nya annan. Ja, och efter att ha jobbat ett antal år i metallbranschen bytte jag och hamnade i restaurangbranschen. Från att jobba som svetsare till att stå i ett restaurangkök. Också en kul resa. Lärorikt. Ja. Och engagemanget fortsatte. Men då hade jag också lärt mig en sak på skälet till att jag mådde dåligt. Och dels att min pappa gick bort, men också att jag slet ganska hårt på den faktiska politiska delen. Och började känna att man var på vägen i väggen. Mm. Och då lyckades jag bromsa det. Och du bygger upp den balans igen och kom tillbaka med extra kraft. Det gjorde jag. Men då hade jag också lärt mig det att satsa bara på den ena. Ta inte och kör på båda spåren samtidigt, utan engagera dig och lägg ner kraft antingen på politiska sidan eller den fackliga. Och då fick det bli den fackliga sidan. Okay. Men frågan för mig egentligen var ju bara, vad orkar jag med? Och hur långt ska jag sträcka mig? För man måste ju också vid sidan av de här bitarna ha ett privatliv. Och det är en viktig bit också. Och det blir en balans mellan så de, ja, och så får en balans mellan det fackliga jobbet som det då och privatlivet. Men kunde du hitta den här balansen? Det kunde jag göra. Hur har du lyckats med att du kunde hitta den? Det kan bli intressant. En av bitarna tror jag handlar om också min kärlek till barn. Och då en son som var liten hade inte börjat skolan. Jag jobbade faktiskt på heltid under en period där. Och det enda jag visste om arbetsdagarna då var att jag började 8 på morgonen, så visste jag aldrig när jag slutade på kvällarna. Det kunde vara 9-10 ibland. Och framförallt vid ett tillfälle precis före en helg när man normalt slutar 12, så hade jag en förhandling som skulle köra klockan 10, så att jag hade sagt till min hustru att jag är hemma vid 1. Den här förhandlingen ska gå ganska bra, ganska snabbt. Klockan 3 ringer jag hem och talar om att jag vet inte när jag kommer hem. Mm. Så det var alltså den typen av liv man levde. Och det här det påverkar både familjen, grabben och frugan.
Så att när jag sen fick chansen att fundera på, ska jag släppa det fackliga jobbet och gå ut i produktion igen, ställa mig där, så hade vi lite diskussioner kring det där, och jag tog beslutet sen att släppa det fackliga heltidsjobbet och bara engagera mig lokalt om se på arbetsplatsen. Ja. Och sen stod i produktion. Konsekvensen av det hade varit att någon, när jag hade hållit på med det någon månad ungefär, började fundera på hur det kunde komma så att jag hade så mycket tid och kunde kunna följa med sonen till fotbollsträning och sådär. Ja, precis. Det hade jag inte kunnat tidigare. Så att det är de här lärdomarna man tar med sig hela tiden. Man skaffar sig alltid nya lärdomar. Och du använder som en verktyg för dig själv och för din engagemang att gå framåt. Titta på, man har hållit på med från andra organisationer vi ska engagera mig och hoppa in i styrelser, och jag har sagt nej. För det första så har den organisationens målsättning och ett mycket positiva organisationer, tycker de är välförtjänade. Men det har inte legat mig nära i de frågor, för att sociala frågor är ganska viktiga för mig. Du har det så intresse. Ja, hur människor mår, vad man kan göra för dem och de delarna. Så att då går det andra typer av organisationer. Mm. Och då har jag sagt nej, jag gör inte det, för att jag vill behålla min tid. Jag vill behålla möjligheten att kunna engagera mig lite djupare i en del bit. Mycket mer kreativ och mycket mer större satsning. Ja. För att du kan nutta av den och se tillbaka. Idag som pensionär är det väl i stort sett två delar jag jobbar med. Det ena är då Svenska kyrkan. Jag sitter med lite granna. Eftersom jag är medlem i kyrkan så har det varit naturligt. Med tanke på att de jobbar alltså oerhört mycket med diakoni och stödjande verksamhet. Jag är inte religiös på det sättet att jag är troende. Men däremot vet jag att kyrkan gör så oerhört mycket när det gäller diakoni och stödverksamheten. Och det är den som är intressant för mig att kunna vara med och styra och stötta. Det andra är hyresgäströrelsen. Ja, precis. Som är en oerhört viktig del i samhället. Om man tittar på hur samhället skulle kunna se ut utan en hyresgäströrelse, så kan man tänka oss att hyrorna i den här kåken kanske skulle ligga 25-30% högre än vad de gör idag. Utan den här pressen från hyresgäströrelsens sida att hålla nere och försöka påverka. Mm. Vad tror du genom den här, din engagemang? Vad tror du att hur kan du inspirerar och motiverar folk att bli lite mer delaktiga på saker och ting som rör sig i deras sidan. Att det inte bara samhälle eller engagerade person som du ska leverera och servera och sen på sista som man kommer säga ja, antingen säger tack eller ja, eller man klagar. Vad tycker du? Det ja, att få folk att engagera sig, det är alltid ett problem. Det största problemet där tror jag är den känsla folk har. Jag har upplevt då när man har jobbat med de här frågorna att det handlar om att fördela, om man tittar på den politiska sidan. Ett parti då som efter ett val ska fördela en massa uppgifter och uppdrag till folk, så är det en attityd hos många människor som jag har svårt för. Och det är när man då ställer en fråga, är du intresserad av att ta det här uppdraget, sitta i den nämnden? Och den första frågan man får tillbaka, det är bara, vad får jag betalt? Då är det alltså inte uppdraget, frågorna som det handlar om som är intressanta, utan då är det penningpåsen som är intressant. Då tycker jag inte riktigt att det är rätt personer på de posterna. Utan ställer man sig däremot frågan, vad kan jag bidra med dit? Mm. Vad kan jag komma med och ha med mig? Som de kan ha nytta av det. För en del av folk tycker att i dagens samhälle varje minut räknas. Ja. Och kanske genom ekonomiskt sätt säger att du engagerar mig, då den volontärsarbete, den har ingenting att göra med min politiska aktivitet kanske. Eller var ligger den här balansen? För att om folk tänker genom ekonomiskt sätt, hur försörjer jag mig att jag ska åka dit och hit och göra saker? Det viktiga är att man har en ekonomi som man klarar sig. Det är det allra viktigaste. Då blir det lättare. Har man inte det, då kan jag förstå att man har svårt att engagera sig i frivillig verksamhet. Då man kanske inte klarar av de utgifter man har. Utan när man har två dagar kvar till lön så är det 12 kronor som ligger i plånboken, det är vad man har.
då blir det alltid svårt för dem att kunna engagera sig. Mm. Men vad tycker du, apropå din erfarenhet, fantastiskt. Vad tycker du, så för nya generationen, hur kan du påverka dem med det här frivilliga arbetet, volontärsarbetet, att bli som en stolthet för en bättre samhälle? Där tror jag vi är inne i en brytningstid nu. Gå ifrån det här gamla traditionella som har varit då sen åtskilliga årtionden tillbaka när det gäller intresset. Det är en fråga om intresse och en läggning nu som man riktar in sig på mera kanske en eller ett par frågor istället för att titta på ett helt block då. Så det här med politiska partier, tror de får börja titta lite annorlunda på det här och se hur ska man engagera människorna för det här och kanske då jobba mer med att rikta sig på då. Okej, vi har en grupp som jobbar med det här, där kan vi engagera det och sen strunt i det andra. Det kanske blir lite extra mer tydlig att vilken målgruppen ska man satsa mer. Sitta på, vad ligger intresset hos folk? Var kan du få med dem för dina frågor? För idag är det väl mer vanligt, och tillbaka till 60-70-talet, så var ju det när det gällde politiken att då köpte du hela partiets paket. Det var där du egentligen var aktiv över hela bredden. Idag är det mera uppstyrt det här, va? I delfrågor, så att du plockar lite grann i det partiet, lite i det. Va? Och det är det som är dilemmat med att kunna få med folk och engagera sig i partipolitiken, så att man får försöka bryta det här gamla mönstret. Frågan är hur man ska bryta det, det kan jag inte svara på, men på något sätt tror jag det är det man måste göra. Det viktiga med engagemanget, det är ju att du har ett intresse för de bitarna. Tyvärr är det så att många människor bara sitter hemma, kommer hem efter jobbet, sätter sig och tittar på tv. Man tycker inte de säger själva att de har inget intresse för någonting, men det finns alltså i grunden. Problemet, det är bara att kunna locka fram det. Hur ska du få dem intresserade? Vad tycker du? Vad är det för svar? Vad tycker du? För det första måste man få människorna att ens. Jag brukar vara lite elak ibland när man diskuterar såna här frågor och säga om en fråga jag brukar ställa till folk ibland, det är, kan du spela piano? Då får jag vanligtvis svaret nej. Och då frågar jag bara, varför, hur kan du påstå att du inte kan spela piano? Ja, men jag har aldrig försökt, säger hon. Ja, men eftersom du aldrig har försökt så kan du aldrig ge ett ärligt svar på den frågan. Fantastiskt! Du måste alltså bryta den där bilden. Den där negativa trenden. När jag på frågan, kan du spela piano? Så svarar jag bara, det vet jag inte, jag har aldrig försökt. Och det är något helt annat. Vända den där negativa bilden där man försöker stöta ifrån sig frågan till att ta till sig frågan och säga, okej, jag kan man testa. Ja, det händer ingenting. Kanske apropå på det du säger, kanske folk är rädd, oavsett att man är som en vuxna också. Mm. Kanske man är rädd att bli bedömd. Kanske man är rädd att man kan inte ta emot kritik kanske. Kanske det finns vuxenmobbning, kanske folk ska skratta eller gå runt och prata. Kanske sådana här saker gör att förhindra dig att fantastiskt, som den du säger. Ja, mycket tror jag är just den här rädslan att göra bort sig. Ja, men hur kan man bli upp med det här? Om du aldrig öppnar munnen, då kan du aldrig göra bort det. Och om du inte gör bort det emellanåt så kan du heller aldrig lära dig någonting. För det är misstagen du lär dig mest på. För när man säger nej, det betyder att det blir stopp. Det blir ingen någonting att man ska chansa. Ja. Man tänker att det går upp. Du har massor av idéer vad man skulle kunna göra här i området. Förbättra på olika sätt. Du går upp på Kortberget där borta, ställer och skriker ut de här idéerna ut över vattnet. Ingen människa hör dig. Hur ska de där idéerna kunna förverkligas? När du står där och skriker ut dem. Det är ingen som hör det. Ingen kommer att ta till sig det. Fantastiskt. Du måste ju alltså ta de här idéerna inom grupp där du kan få gehör och kunna få en dialog. Och det finns inga dumma idéer. Det finns inte. Men den här intresse kring dialog, att det ska komma fram, att man ska ha en sån här diskussion med varandra och komma fram med någonting. Tycker du att det handlar om att jag vinner här? Eller nej, jag känner att jag förlorar?
Det är det ni alltid, hela tiden tänker till. Det är väl det tänket de flesta människor har. Jag ska vinna, eller också om jag förlorar, då har jag gjort det, då är jag dålig. Men det är det mönstret man måste bryta sönder. Inte tänka så här, för att alla får igång en dialog. Det är ju alla vinnare, i och med att man bollar en idé då fram och tillbaka på ett sätt som gör att den i slutet blir bättre. Precis. Så alla är ju vinnare i ett sånt läge. Så du kan ju aldrig förlora en sån här, även om du inte får igenom just din tanke i den. Men i alla fall har påverkat. Ja, och om du inte får fram idéerna, hur kan du då påverka? Det är otroligt fint. Det finns några ledord gällande dig. Mm. Så till exempel, ska jag säga själv eller ska du... Jag vet vilken du tänker på. Det var ett par ord min pappa sa till mig när jag var så här 17 år ungefär. Han var rörmontör, servicemontör, så att han var ju ganska skitig när han kom hem. Oljeoverall och så vidare. Men han sa så här, att om jag inte duger i en skitig overall, då duger jag inte i prack heller. Och det handlar helt enkelt om vem är människan i det här. Mm. Inte yttre skalet som syns, utan... Jag brukar ha en elakare variant på det där. Jag brukar säga så här, att en skitstövel är en skitstövel oavsett vad det står på visitkortet. Det är ett annat sätt att uttrycka sig på också. Sen spelar det ingen roll om det står att det är en verksamhet direktör på storföretag eller någon handläggare på en kommun någonstans. Beter de sig som en skitstövel där, men det är de en skitstövel. Ja, det är så. Det är lite grann... där det handlar om. Sen det, var det själv. Det är egentligen bara det handlar om. Kanske som man är som är äkta. Då det visar den förtroende kommer fram. Så då, det bygger upp helt annan perspektiv i livet. Vad är din passion i livet? Det har varierat genom åren. Musiken har alltid varit en bit som har legat mig oerhört nära och ganska viktig för mig. Jag älskar musik, lyssnar mycket på det. Bland det första som händer när jag kommer hem, det är att jag slår på datorn, för att jag har ju då ett konto på Spotify. Wow. Slår igång det så att musiken hörs. Bland det första som händer, jag vill gärna ha den kring mig. Det är en bit, något som har kommit på senare år, och det är väl av mer naturliga orsaker, det är barnbarnen. Ja. Jag brukar säga så här när det gäller barn och barnbarn, att det är föräldrarnas uppgift att fostra barnen, men det är mor- och farföräldrarnas rättighet och skyldighet att skämma bort dem. Ja. Barnbarnen alltså. Precis, absolut. Det var otroligt fint med din titel, Pensionär utan fritid. Det handlar just om det här engagemanget, både då vad det gäller kyrkan där, som inte tar så mycket tid, men däremot och hyresgäströrelsen som är, man lägger ner rätt mycket tid på. Det är ett antal timmar i veckan, och det talar om det här ersättningar och sånt, och tittar man på den ersättning man får, skulle man leva på en sån timlön, då skulle man svälta hjälp inom en månad. Yeah. Det är bara att konstatera, för att det är ju inte några stora pengar man får hem på det där, utan man måste ju ha då något annat som kan betala räkningarna. Men det är just det att mycket av den lediga tid jag har, den ägnar man alltså åt de här bitarna. Hyresgästföreningen framförallt. Ja. En del tid till barnbarnen, men det är ju mer eller mindre så att man schemalägger det. Dagens ämne handlar om att varför engagera sig. Och ännu viktigt att du gör skillnad. Mm. Kan du berätta lite extra mer djupare om varför ska man engagera sig? Ja, vi tog ja, men jag tycker att jag tog ett bra exempel när jag nämnde det med Korpberg. Står man där och skriker ut sina idéer, då händer ingenting. Utan du måste engagera dig någonstans så du kan hålla de här idéerna med folk. Så att du kan få en dialog med dem. Och hur gör man skillnad? Ja, jag var med om en rolig grej för drygt ett år sedan. Det var förra våren. Kommunen hade bestämt sig för att man skulle ta och göra någonting åt stranden där nere i Vårby. Från stranden och bort till Ombudsbyggan och Korpberget. Jag satt nere på Verandis café, och då kommer in en dam från planavdelningen. Ja. På Huddinge kommun med massa
ritningar och papper och började berätta att man tänkte göra den här satsningen nere vid stranden. Och ville ha idéer på vad man kunde göra. Och jag har väl aldrig varit rädd för att öppna mun, så att jag kommer både med en och två, tre och fyra och fler idéer. Fantastiskt. Plocka fram där upp och diskutera rätt länge. Sen för ett år sedan ungefär så hade man då bearbetat de här idéerna man har fått i olika tillfällen och kom med ett färdigt förslag till hur man vill göra den här och göra om det här. Och när jag tittar på den där så ser jag bara det där känner jag igen och det där känner jag igen och det här känner jag igen. Det kom från de idéer jag hade lämnat och satt mig på varandra. Så man kan alltså göra skillnad. Många går upp med vad jag säger skygglappar och det finns ingenting man kan göra i det här området för att det ska bli bättre. Det finns mängder. Titta bara, det är en bostadsbrist i det här landet. Var kan man bygga nya bostäder utan att på något sätt inskränka på allt för mycket på natur och det här? Jag brukar säga så här att har du ett område där man har rivit bort skogen och använt marken till någonting, även om det är åkermark eller någonting, börja med att titta på dem och använd de ytorna. De är redan bearbetade. Va? Så att det är inte naturen som sedan åtskilda 100 år tillbaka som är där. Utan det är bearbetade ytor. Börja använda dem. I vår begård så har jag diskuterat med ett par stycken om en helt galen idé. Vi har en ravin som går där. Ja. Och precis jämte skolan där den här ravinen ligger. Där vill jag däcka över. Och bygga kanske 2- eller 3-våningshus, studentbostäder, över ravinen. Fantastiskt. Du tyckte att du kom med fram med förslaget? Ja, jag diskuterade det bland annat med kommunikatören på Baller i Vitsa. Mm. Så vi diskuterade och vi är på spånade tillsammans. Jag känner honom mycket väl, så många. Och vi är på spånade kring det där. Så att det slutade ju med att vi även hade funderingar och tankar kring vad man skulle kunna använda ravinens yta till under där. Men vad tycker du själv? Genom din engagemang som du kan inspirera alla andra, då kan det bli så här att du skapar nya historier. Ja, man kan ändra historien. Det går ju alltid. För att det är hela tiden en utveckling i ett samhälle. Ja. Och kan man sedan hitta då positiva grejer och driva fram, så är det bara bra. Mm. Det är det som blir samhället fram egentligen. De här negativa bitarna här man läser om nu rätt mycket, det är tyvärr skräp som ligger sedan tidigare som nu kommer upp till ytan. Och det är bra att det kommer upp, för allt sånt här ska upp. Så vi kan göra en nystart och börja gå vidare. Mm. Men tyvärr är det väl allt för många människor som tycker att nu ska vi rota i det här och hålla på och gräva i det här istället för att säga att okej, det här har hänt, vi kan inte göra något åt det. Hur går vi härifrån och framåt? Fantastiskt, apropå den du säger. Varför det blir som en del av folk sitter fast fortfarande på den här diskussionen och debatten? Då det påverkar områdets utveckling, det påverkar den själva rörelsen i folk och dialog och delaktighet. Och... Vad tycker du? Ja, det här är en utveckling som går framåt. Det är alltid svårt, men så länge du har folk som hellre vill gräva i det gamla och rota i det, då är det svårt då att kunna gå framåt. Och det är det du måste lägga bakom det. Är du ute och åker bil och krockar? Ja visst. Vad gör du? Du ser till att bilen kommer på verkstad och repareras. Sen fortsätter du din färd, va? Ja. Det man gör här istället, det är att börja älta varför krockade bilen. De tänker inte på att det kan vara de själva som orsaken till det. Så att du måste ju tänka framåt istället. Det som har varit, det som har hänt, det går ju aldrig att ändra. Det finns en bra sak och det handlar om det här med, som är tyvärr allt för vanligt idag, det här med mobbing. Och en far som lärde sin son vad det där var och mobbing var. Grabben, han hade förmåga att inte vara så där igen i munnen alla gånger, utan kunde svära och pappan sa till varje gång så där: gå ut, slå i en spik i brädan där ute. Och när den där brädan efter en tid var ganska full med spikar, så säger pappan till grabben att dra ur alla spikar nu. Och grabben funderade lite grann, och sen gick pappan ut och sa: du ser hur brädan ser ut nu. Du kommer ihåg den orden som du har sagt, som du slog i spikarna på då?
De kan aldrig ångra sig. De ligger där. Du kan aldrig ångra det. Fantastiskt. Det är såna här lite sedelslärande grejer som man måste försöka jobba med. Men hela tiden se framåt, se möjligheterna. Det är det viktigaste. En bit som man jobbar mycket med när det gäller föreningsliv, det är då att titta på hur kan man jobba för att stötta. Och där jobbar vi inom hyresgäströrelsen här i Huddinge i alla fall med det vi kallar fadderverksamhet. Vi är alltså styrelseledamöterna har då ett område där man då jobbar som fadder för lokala föreningarna. Meningen är inte att vi ska gå över och styra föreningen, utan meningen är att får föreningen här har lite problem, har frågor och sånt, ska vi kunna ha till hjälp och stöd. Precis som använda skolan som exempel är väl fel, för att de jobbar på ett lite annorlunda sätt. Där tvingar man in eleverna. När det gäller föreningsverksamheten så är det ett frivilligt val att gå in i föreningen. Men den första frågan man måste ställa, som jag ställer mig där, det är vad finns det för kunskaper och kompetenser som vi kan utnyttja? Utnyttja de kompetenserna och de kunskaperna som finns. Får man chansen att lära sig någonting nytt, så ta den. Du vet aldrig när du har nytta av det, men du kommer att ha nytta av det förr eller senare. Visst. Fantastiskt. Tusen tack, kära Bosse. Tack. Du finns. Vi är så stolta över dig. Mm. Varm i hjärtat. Vi ser fram emot, men ska titta på framtiden. Ja. Och utmaningar och satsningar. En varm applåd till vår kära Bosse.